Och så har vi något av rykten att fucking Åmål fått en uppföljare. Ja du, tvåan är i stort sett redan klar och filmmakarna spelar just in några kompletterande scener. Sa Jessica att Elin tycker jag är snygg? Ja! Ja, det är alltså redan dags för en uppföljare till storsuccén Fucking Åmål. Varmt välkomna ska ni förresten vara hit till Extravaganza, världens kanske bästa filmprogram. Fucking Åmål 2 med undertiteln Kul i Fittja. Ja, den utspelade sig 10 år senare. Det är fortfarande tråkigt i Åmål! Sa hon att han hade sagt det om mig? Ja. Plösen? Nej. Vem är det som har sagt vad då om vem? Du sa ju det nu. Nej, jag... Huvudrollen spelas av Lången. Han står här längst bak och hade en undanskymd roll i den första filmen. Nu har Lången vuxit upp och blivit stor. Jättestor. Lite över 3 meter lång faktiskt. Han känner sig utanför och konstig i Åmål. Alienerad och desperat drar han till Stockholm och hamnar i Fittja. Här träffar han snabbt nya goda vänner och försöker prova på nyheter som till exempel att åka tunnelbana. Hej! Huvudregeln när man gör en uppföljare det är att man måste överträffa originalet. Och det har verkligen Fucking Åmål 2 Kul i Fittja lyckats göra. Här är man i full gång att spela in filmens kongeniala soundtrack. Det är Lången själv som framför ledmotivet och det är fett med tungt, samtidigt känsligt poetiskt om en ung mans utanförskap. CD-boxen finns att köpa lite varstans för 99,99 och den har redan sålt dubbelplatina. Folkparksturnén börjar i Globen och det blir både Emmy, Lemmy, Grammy, Oscar, Pioscar, ett proffskontrakt i NBA. Hey, vad är det du sitter här och hittar på?